Jag hade tänkt att jag skulle tala tag om färg-tv. Och genom ett tekniskt knep så har ni här möjlighet att direkt jämföra svartvit bild med färglagd. Ni ser här på den här askoppen. Och det programmaterial ni får se, det är populärt i tv. Det är nämligen tv-sport. Och så är det naturprogram. Men en bra färgbild kräver också en bra färg-tv-mottagare. Som svenskbyggda Scantic. Utrustad med många värdefulla finesser. Som det ögonvänliga fondljuset. Gediget möbelarbete med noga uttag L3. Extra uttag för hörlurar. När man vill se och höra program utan att störa andra. Scantic Diplomat har en värdefull finess för bland annat barnfamiljer. Låsbar lucka som skyddar inställningen. Apparaten kan slås av och på med en extra strömbrytare på baksidan. Scantic är hög svensk kvalitet.